Veckans sparpodd gästas av Kristoffer nu numera förvaltare och tidigare analytiker. Det här blir en podd där vi går igenom blankning, hur man bygger övertygelse och hittar de här småbolagen som är morgondagens vinnare och inte minst hur man hanterar när motgångar kommer i portföljen. Det är ganska mycket strategi, portföljtänk men framförallt väldigt mycket aktiefokus. Nu kör vi igång! Välkomna till Sparpodden! Det kommer att bli en hel del aktiesnack i detta avsnitt för jag har med mig Kristoffer Anemark, förvaltare på Origo Fonden numera. Välkommen hit! Tusen tack Alexander! Väldigt kul att vara här och kul att se dig efter den här långa och härliga sommaren. Du, är Detsamma! Hur har du... din sommar varit? Du, det har varit väldigt bra. Ja. Eh, bra väder, jag har du tagit båt en hel del och eh, kanske tagit lite semester från börsen emellanåt, men eh, inte kunnat släppa det helt. Ja. Själv då? du varit ute och fjällvandrat? en del? Ja, fjällvandrat, mycket outdoor-aktiviteter. Ja. Lite mountainbike också första gången. Det var lite skakigt, men jag lärde mig. Det är lite som börsen, det går upp och ner. Ja, exakt. Verkligen upp och ner där. Och Så kommer lite stenar och annat som man inte hade sett komma. Ja. Men, men det är kul. Du har ju varit med här några gånger tidigare. Jobbade tidigare som analytiker hos Aktiespararna. Precis. Men numera hos Origo Fonder. Precis. Och eh, när vi spelar in det här på tisdagen, så är det ju, du, det är liksom första veckan, första dagarna. Ja, det är, det är mycket att ta in såklart. Ja. Eh, väldigt mycket eh, i de här introdagarna och introveckorna. Och, eh, sen har jag ju lärt känna portföljen över tid också såklart. Jag har ju följt Origo på ganska nära håll eh, och haft bra kontakt med Stefan Roos som är grundare och så. Och min känsla är ju att din liksom, strategi från vad jag känner dig sedan tidigare, den är ju väldigt kompatibel med den här. Det Precis. känns som att det är, det är väldigt liknande. Ja. Eh, till att börja med kan man ju säga att Origo är uh, vår främsta, vi har ju en fond som heter Quest One. Eh, den skiljer sig från väldigt många fonder i den meningen att vi, vi har absolut avkastande, alltså vi är fokus på det, att vi ska mm. leverera 10-15% per år oavsett hur börsen går och att vi är en AIF-förvaltare, vi är en alternativ Investment Fund som det. Heter. Eh, så vi är en hedgefond eh, och vi kommer komma in på lite vad det innebär och vad, vad hedgefond innebär för oss. Eh, men generellt sett så kan man säga att risknivån är lägre i den här typen av produkt jämfört med en vanlig traditionell long only use fond ja, för, för ni vill att oavsett om marknaden går upp eller ner så ska det hela tiden vara lite Positivt, Helst ganska mycket positivt. Exakt. Eh, och Detta gör ni då genom att gå både lång och kort? Exakt, så vi har ett långt kort mandat. Så vi kan både eh, köpa bolag som, som vi verkligen tror på i långa boken och så kan vi blanka, som det heter, eller gå kort eh, bolag som vi kanske inte tror på eller av olika anledningar där vi har en, gör en bedömning att den ska ner. Då, det. Så, och det, kan också vara, det finns ju olika typer av kortningar, vi kanske kommer in på det också. Men framförallt är det just för att balansera risken i portföljen, ta bort marknadsrisk. Liksom skala fram alfa i case, om man tänker att ett case är som en, som en lök så vill vi, vi liksom ha kärnan. Ja. Ett skala bort de här riskfyllda lagren. Ja. Ja, men teorin då säger väl att om en, om en aktie är upp 30 men marknaden är upp 20 så kanske 20 av den där 30 kan tillskrivas marknadsavkastningen. Exakt. Och Den vill ni då försöka skala bort, så att ni nöjer er med de där 10. Exakt. Det är själva liksom bolagets egna prestationer. Ja, exakt. det är det företagsspecifika, ja. det där vi kan komma med vår analys och skapa mervärde till våra andelsägare. Så, eh, vi har ju, vi har, det här är, det är ju också aktiv ja. förvaltning på riktigt och det är ju kanske den renaste formen. Om man kortar index, så måste du, ju kanske, eller du måste hitta case som går bättre än index för att skapa positiv avkastning. Ja, I mitt exempel, där när aktien gick upp 30 och... Marknaden 20 och så nöjer man sig med 10. Spontant så tänker någon varför inte bara ta 30, det är ju det är bättre. Men eh, när eh, börsen är ner uh. och en, ändå det kan finnas någon, någon form av alfa i case, det är då den verkligen absolut avkastande funktionen kommer in. Exakt och som vi vet marknadssentiment kan ju skifta snabbt och för våra andelsägare, ur, ur deras perspektiv, så ser man den här fonden, en hedgefond, som en, som en, en annan del av portföljen. Ja. Så man, om man tittar ur ett portföljperspektiv så ska Aha. vi vara mer defensiva och ja. den inriktningen. och Så kanske man har andra fonder för andra typer av Syfte då. Okej, ah, okej. Okay, okay. De här olika kortpositionerna du pratar om, det kan ju vara lite intressant för lyssnarna att försöka förstå. Vad, vad är det för de här tre? Vad är det för gameplays ni har? så att säga? Vi delade in vår kortbok i tre olika delar. Egentligen. Då har vi Den första och det är indexhedgen. Det var vi inne på lite tidigare och det innebär att man kortar bort marknadsrisken, att man tar bort den. Så att, vi, vi, vi är ju stockpickers i grunden, så vi vill hitta bra bolag som är högkvalitativa och vi är ju väldigt långsiktiga i vår approach, så, så vi vill hitta liksom, hållbara vinnare. Eh, och vår, vår övertygelse är att de överavkastar jämfört med index. Eh, och Sen så har vi det som kallas för pair trades också. Mm. Och pair trades är att du kortar ett bolag som är snarlikt ett annat. Så, så det, är, det är ungefär liknande förutsättningar, men där vi tror att ett bolag kommer över att kasta relativt ett annat. Och då kortar du också bort kanske branschspecifika risken eller andra typer av närbesläktade risker. Och Det är typ liksom branschkollegor, ja, inte, inte AB och B aktier? Utan nej, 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 nej. Branschkollegor. Ja. Då kan du tänka ICA axford Axfood som, ja. Som, som, ja. som en pair trade. Om du tror att ICA kommer överprestera relativt Axfood eller vice versa, ja. så, så kan man ju spela det på ett ganska intressant sätt ur ett absolut perspektiv. Uh, och då, Det innebär ju att uh, båda kan ju gå upp, men så länge det ena bolaget går upp mer än det andra, så, så kan du tjäna på den positionen. Ja. Och Detta tar ni kanske ofta när det, har, när det är två ganska liknande bolag, men det liksom har skett redan en prisförändring. Så uh, det ena bolaget uppfattar ni kanske som lite undervärderat och det andra övervärderat. Exakt. Och, och Relativt, det, det är spreaden man vill åt. Ja. Uh, och, och det, just det här relativvärdet, det, det, det tittar jag mycket på. och, och har... Um, jag på de senaste åren som du vet, när jag har tittat efter bolag i våra nordiska länder och hittat intressanta bolag som kanske värderas mycket lägre än motsvarigheten i Sverige. Och Då kan man ju kanske göra ett arbitrage i någon mening, om det är liknande, liknande förutsättningar. Inte arbitrage i den meningen att det är helt riskfritt, men ändå göra en bra riskjusterad affär. Ja. Och sen Den sista är egentligen bara direkta ja, och Det är det som kallas för alfakortningar. Ja. Då hittar vi ett bolag eller en situation där marknaden kanske har tagit ut för mycket i förskott, där värderingen kanske har skenat till ohållbara nivåer och där vi samtidigt ser en trigger för omvärdering. Egentligen ett trendskifte. Eh, för det är ofta det som man letar efter. Man vill ju inte du vet, korta någonting som är i starkt momentum, utan du vill ju vänta och se att okay, nu börjar det bli lite sprickor i fasaden. Eh, nu, nu ser vi att det här, eh, den här förhoppningen som många har haft kanske inte infrias eller att bolaget eh, överlovar och underlevererar. Ja. och Då när det här trendskiftet kommer, då, då kan man eh, dra på en alfakortning och tjäna på att aktien går ner, då, blankning. Ja. Eh. Vad är din känsla kring kortning? Är det ofta, är de bästa kortningscasen är det när prisbilden har liksom gått bananas? Eller är det mer när fundamenten krackelerar, alltså de överlovar och underlevererar? Ah, alltså det, det, det är en kombination därav. Okay. Jag, jag även om jag är väldigt fundamentalt orienterad, jag tittar ju på i räkenskaperna, försäljningsprognoser, vinstprognoser. Så, så, så måste man ändå ta hänsyn till momentum, den tekniska bilden också. Och Det är ju väldigt farligt att korta någonting som har väldigt starkt teknisk momentum. Det har vi ju sett att eh, inte minst lagen där dyrt kan bli ännu dyrare och, och att det blir mer flödesdrivet. Eh, så, ja, vad som är den bästa alfakortningen är svårt att säga på, svara på, men det är, ofta när det är det kanske Oreda internt också, att det är, det är saker som inte finns på plats, som man kanske tror ska finnas på plats, att eh, bolagen kanske inte har den kvaliteten som många tror att den har mm. eh, och, och att värderingen så självklart, det medför ju vissa krav på bolagen. Ja. Att man ska leverera inte minst vinsttillväxt och försäljning. Jag, för jag, jag tänker det med en hög värdering kan ju medföra en hög fallhöjd. Mm. Men det måste nästan vara någon sån här fundamental trigger som, att, som gör att det här momentumet slutar spela. Uh. Folk blir lite oroliga, inte har samma köptryck. Nej. Och, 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 och då kan det snarare börja bli ett säljtryck om tillräckligt många har gått in i momentumspekulation bara. Uh. Så mycket av min strategi Jag har ju utvecklat min strategi de senaste åren och det har ju blivit att jag har gått mer och mer mot det här tålmodiga väntandet. Att man, att man väntar på att case ska mogna. Så jag, har ju, jag har ju enbart kört lång, lång idéer på, på min tidigare, tidigare, tidigare arbetsplats. Men nu har ju också en kort dimension på det. Så, så nu kan man ju se att okay, men det här, för jag har ju av, av mina långa idéer så kanske jag har lagt 9 av 10 i högen, slaskhögen, ja. och så har jag hittat ja, det här enstaka caset som jag tycker är väldigt bra långidé. Men nu kan man ju helt plötsligt börja gräva i, i slaskhögen och hitta eh, saker som, som kanske inte upp, uppfyller alla kriterier. Och då kan man försöka hitta Se om det eh, finns en ja, exakt, det nedsidan det istället. Eh, och Det där är ju väldigt intressant, för då helt plötsligt dubblas ju eh, det placeringsbara universet. Ja, Men man kommer ju aldrig ifrån det här med att blankning. Du kan maximalt tjäna är ju 100%. Mm. Eh, och risken är ju oändlig. som man vet. Sen är man ju ofta rationell och tar en stopp någonstans. Men Det, det är ju ja. ganska rimligt att ha en, eh, en begränsning i alla fall. Eller mm. försöka begränsa det. Men hur resonerar, hur resonerar man? Var, varför är blankning intressant ändå? Jag tänker För i, i Origos fall så kanske man kan använda likviditeten för att öka exponeringen ändå. Ja. alltså tänker att du du har, man säljer mer in i... Eh, eller jag menar Du har 100. Ja. Och sen om du kortar någonting, då får du ju kapital som du kan använda. Mm. Så då har du i, i praktiken kanske 120 plötsligt. Ja. Är, är det ett sätt där liksom blankning kan hjälpa till att skapa ytterligare alfa? Ja, men så, så är det absolut, ja. och man brukar tala om eh, bruttoexponering, nettoexponering. Ja. Det blir ganska bökigt, finns det finns olika sätt att mäta det här också. Eh, och cash, liksom. hur, hur ska det spela in i, i den här mixen? Men precis som du säger, så kan man ju eh, i vårt mandat, så kan ju vi ju du vet, både öka och minska vår brutto och nettoexponering eh, beroende på hur vi ja, ökar blankningssidan. Och, och Det tror jag också är viktigt att ta med sig. att eh, Alla stunder är det inte liksom lönt att ha kortpositioner. Då kanske man drar ner den eh, så att man har ett flexibelt mandat. Eh, så att man in, kanske inte har 200 exponering, alltså 100 lång, 100 kort. Eh, utan att man Ja, som du säger, kanske ja. ligger på en kortare eller mindre nettoexponering. Ja. För någonstans är ju, i grund och botten är det en långsiktig positiv tro. Alltså, man har mest lång positioner och sen kan man komplettera med kort där man nu, ja, antingen då hittar en anledning att marknaden ska neutraliseras eller man kan hitta någon per trade eller att det är faktiskt är något case som är grovt övervärderat. Men, ja. men i grund och botten så är det ändå Väldigt mycket långa positioner. Ja, ja Absolut, vi, vi, ju, vi lägger väldigt mycket fokus på, på, på den långa boken. Ja. Och Sen ska man ju säga så här att alltså just blankningar har ju varit väldigt Europa i år med GameStop mm. och AMC och alla de här eh, meme stocksen. Eh, eh, blankabränning har ju blivit ett begrepp. Ja. Eh, Oh, oh. Det, det är lite konstigt men ja. ja exactly. men så att jag, kan, jag kan förstå var, var den där kritiken kommer ifrån, för man upplever blankning som lite så där kursmanipulerande. Uh. Men både du och jag, vi tycker ju att för en effektiv prissättning så behövs det både långare och kortare. Exactly. Det, det, det faktiskt hjälper marknaden, uh. även om du som investerare, din enskilda position kanske tar stryk. Men fatta det någon på andra sidan som har gjort sin research och tror att det här är övervärderat. Och, och exakt, och man gör ju inte det. Det är ju inte en ondskefull handling. Nej. Och säg att du gör en pair trade, att du tror att eh, ICA är mer köpvärt än Axfood. Och om du då kortar Axfood så, så kanske det är bara för att nätta ut risken i det fallet. Ja. Så, så, då, ja, så Det behöver inte vara att man, man tror att det är en fraud mm. eller någonting sånt. Utan, och Precis som du säger så hjälper ju blank, blankare till att eh, Liksom sätta lite lock på överoptimism och annat och identifiera egentligen riskbilden i marknaden. Så att, om många köper in sig i en upptrissad story så finns det ju mycket risk att man riskerar sitt kapital och innan det liksom hinner bli en enorm övervärdering. För att köpa övervärderade aktier det är också väldigt riskfyllt. Ja. Så då kan du förlora väldigt mycket på det. Så, ja, jag tycker att det har fått oförtjänt dåligt rykte. Och man måste ha en lite mer nyanserad bild skulle jag säga. Ja, alltså, ja, vi ska komma in lite på investmentbolagen, tänker jag, mm. för det är lite spännande. Det är enorma premier. Man som lyssnar på en sparpodden vet att jag gillar investmentbolagen. Och det har ju varit en tacksam resa hit, för att nu har mina investmentbolag som var dyra blivit ännu dyrare. Premierna har ju blivit ännu högre. Och I vissa fall till och med på investmentbolag som har bara noterade tillgångar. Där hade jag faktiskt velat se mer blankning, så att priset neutraliserar sig. För jag personligen, jag vet att jag kommer att vara en nettoköpare av aktier under många år framöver. Mm. Så mina månadsbesparingar nu, är ganska jobbiga att stoppa in. För jag vet att nu får jag köpa till orimligt höga priser. Jag hade hellre velat köpa till lägre priser. Så att, För mig är blankning till och med bara, är jag övertygad om mitt case, att de här aktierna tror jag på, på lång sikt. Då blankning gynnar ju mig bara, då får jag ja. köpa billigare. Om jag nu... Och, om jag verkligen är övertygad om att det här ska gå bra på lång sikt. Exakt. Och ofta är ju en blankning kortsiktigt orienterad. Ja. Det är inte att man lång, alltså kortar den och man tror att den ska gå mot noll, utan det är mer att man ser en, en tillfällig övervärdering eller vad det nu kan vara. Eh, och Precis som du säger, just investmentbolagen är ju extrema i, det, i den meningen att det har varit en anomali. Ja. Eh, att det har, Investmentbolagen har överkastat mot index. Eh, och det är många som har uppmärksammat det, ja. identifierat det, eh, satsat eh, både hus och hem på den trenden. Och Det är klart att när alla gör det, då försvinner anomalin och överavkastningen. så det blir det övervärdering istället. Ja. och Det i sin tur skapar ju lägen precis för en fond som oss, som har ett ganska fritt placeringsmandat. Att vi kan både långa och vi kan korta. och Då kan man hitta intressanta möjligheter just på, på kortsidan. Där. Ja. Men just investmentbolagen har varit ganska flödesdrivna också. Det har ju det finns ju stora fonder. Ja, men Spiltanfonden är ju väldigt populär, den är enormt mycket månadssparande och det i sig är ju ett konstant köptryck vilket mm. har ju lett till att ytterligare prisuppgångar ja. har skett. Ja. Eh. Men, men sen som du säger, alltså, du när du betalar en, en premie för ett, noterat, eh, eller ett investmentbolag som har i huvudsak noterade innehav, det innebär ju att du intecknar redan avkastningen. Eh, som ska komma kommande tid och då är helt blir risk-reward inte fördelaktig för dig. Eh, och Det är ju det vi försöker identifiera. Okej, vart är Eftersom vi har absolut avkastande mandat så fokuserar vi mer på okej, vad är nedsidan först eh, och vad är uppsidan sedan. Så, så, eh, vi vill ju ha bolag som är väldigt pålitliga, som är stabila som är förutsägbara. Där vi, där vi har liksom risk-reward till vår fördel. Mm. Där vi inte intecknar framtida överavkastning eller att bolagen ska hitta nästa apotea i Kreades fall eller vad det nu ja. kan vara. Så, eh, vi vill helt enkelt att marknaden har tagit ut för lite i förskott snarare än för mycket i förskott. Ja. Minimera sidan ja. och sen, ofta över lång tid så kommer uppsidan sköta sig själv. Ja, ab absolut. Och vi har ju, jobbar ju med värdedrivare ja. och har haft väldigt tydliga, ofta contrarian-positioner relativt index och hittat bolag som är verkligen underskattade och underägda. Lindab var vi ja. tidigare på exempelvis, som har blivit en darling nu. Från att vara ett byggkomponentbolag så har det blivit en, en lovande svan. Är det fortfarande... Nej, den är ute, men, men det var ett, ett inhav under längre tid. Och... Okay. Um, och och vad är det, är det, det är mycket nordiska eller är det mycket svenska bolag? Ja, I portföljen nu så är det mycket svenska, okay, men, ja. men vi har ett nordiskt mandat. Ja. Jag gillar att titta brett i Norden och tycker att det finns fantastiskt bra eh, bolag i Norden. Det är ju, ja, nu är man ju självklart lite home-bias, men jag tycker att Norden är den bästa regionen i världen att vara i, för att det finns så Liksom, dels väldigt hög miniminivå på bolagsstyrning och ja. den typen av... Eh, är det den faktorer. bästa regionen i hela världen? Ja, ja men jag tycker det. Jag ja. tycker att det är... Bra koll har du på alla andra regioner? Ja, <laughs> jag har ju <laughs> faktiskt främst investerat i, i Sverige, ja. men jag har ju tittat mycket i Kanada. I Nej, också... men, alltså, jag skojar lite med dig, men, mm. men för jag, jag tycker det också. Alltså, vi, jag, jag skämtar ju, för jag har inte heller så bra koll på liksom, Asien, Asien ja. eller övriga marknader. Det finns säkert andra bra marknader också, men vi har otroligt bra just bolagsstyrning. Mm. Styrelsearbete, ägarfrågor, ja. hållbarhet. det Vi yeah. liksom skåra högt på det i Norden. Och den informationsgivningen som generellt sett råder bland noterade bolag. Att det, du kan ändå få som investerare ganska mycket material att gå igenom och fundera på och resonera kring. Mm. Eh, ofta är många företagsledare ganska tillgängliga eh, i olika sammanhang. Eh, aktiespararna eller mer, och liksom där, som man kan ta del av. Och det är rätt öppet. Mm. Så det, det finns goda förutsättningar. Och sen har vi ju bara ser man historiskt, svenska börsen har varit en av de bästa. Mm. Över tid, absolut. Över tiden. Att, absolut. är Det så. Och, eh, det ska man ha med sig, ja. att över tid så, så går börsen upp. Tenderar att göra det i alla fall. Men sen så har det ju varit, som vi var inne på innan intervjun, att det har varit en exceptionellt bra börstid. Och många extrapolerar den här, ja. liksom 30% per år kommande år. Vänta nu, kommer du här säga att vi inte kommer ha lika bra för. Mig? <laughs> det här ja, jag, jag är partypooper här, Jag ja. drar sladden på festen. Nej, men det, det är ju lite så. Ja, ja. Men vad, ska, vad ska man tro här? För i år, Nu när vi sitter här, augusti. Svenska börsen är upp 30%. Mm. Storbolagen, large cap, OMXS30. Men sen har du de här First North, Flat. Mm. En del av de mest handlade på First North är ju ner ja. 10-15%. Till och med mer än så. Ah. Vad, eh, vad, tror du att det liksom, Kommer vi se en åter, eh, kommer småbolagen återhämta sig eller ska allting ner? Eh, det låter ju väldigt deppigt om allt ska ner. Ja. Nej, men, jag, jag tror så här att det, det har skett en gradvis tillnyktring eh, de senaste månaderna, ja. eh, inte minst i investmentbolagen. Eh, och jag tycker att i spekulationskomplexet, som jag kallar det, eh, så ser vi också sprickor i fasaden. Forskningsbolag och annat har kommit ner ganska kraftfullt. Ja. Eh, och, jag tror att det kanske var välbehövligt. För det har varit övertänt ja. ganska länge. Och sen är det, det som har gått, alltså gått bra i år är ju value. Bankerna har gått bra. som du sa Många storbolag har gått bra. Fastighetssektorn har ju vaknat fantastiskt fint här på senare tid. Så jag tror ändå att det har liksom blivit någon form av balansering. Men First North har ju över tid gått väldigt, väldigt bra om man tittar på, på det indexet. Så, så en viss liksom återbalansering till, till verklighet. och Ibland så är det så att bolag behöver kanske du, röra sig sidledes. För det är ju, uppgång är ju inte alla, kan ju inte vara alla, alla veckodagars liksom resa. Nej, ofta är ju uppgång Då kan det finnas att det liksom går bra fundamentalt till bolaget. Mm. men att kursutvecklingen blir ännu starkare, så du får den här expansionen. Att eh, Den är befogad, men den är inte riktigt så befogad uppgången. <hör> och då, ofta behöver ju kursen återhämta sig lite medan bolaget fortsätter att takta på. Ja, exakt. Mm. Och Sen kommer det någon ny sväng upp. Marknaden tenderar ju att gå i lite så där vågor. Överreagera uppåt överreagerar nedåt. Ja. och Ja, och, och Jag skulle vilja säga att eh, generellt sett, när marknaden har haft den här du vet, stora Eh, stora uppgången och att ja. eh, tidvattnet har lyft alla båtar. Att risken generellt sett ökar då. För att det är många bolag som har stigit, kanske inte på, på grund av det de har levererat, utan bara på grund av en allmän optimism bland investerare. Och eh, som är riskmedveten, absolut orienterad investerare, då blir man ju väldigt försiktig. För då tittar man på, okay, har bolaget gått upp på egna meriter här, eller är det bara den generella marknadsvågen som har svept över dem ja. eh, och det, det tycker jag man ser många exempel på. Att äh, värderingarna generellt sett har gått upp. Ähm, och, och Då måste man vara lite på sin vakt som investerare. Ja. Ähm. Inte för att strö för mycket salt i såren, men det, det finns ju ganska många småbolag som är rätt populära. Alltså Storytel, och, och Stillfront och de där som har haft en ganska bra momentum, men som nu li ligger i en ganska tydlig nedåtgående trend. Ja. haft ett ganska tufft kvartal eller halvår. Det är rätt intressant att observera vad som händer med liksom, det allmänna psyket i, mm. kring de här bolagen och framförallt kring aktien. Okay. Att det blir ju i, i de här uppgångarna, det är väldigt flödesdrivet, momentum föder momentum. Mm. Uh, man ser att det här är en vinnare, man vill fortsätta satsa på en vinnare. Tills att det någonstans når någon, någon form av liksom, extas och där börjar det ofta liksom, mm. skifta neråt. Dalhamn. Och de som inte är tillräckligt övertygade börjar nu se förluster och antingen då bara stoppa huvudet i sanden eller snabbt säljer av vilket driver ytterligare flöden mm. neråt. Ta hem vinster bara, en sak. Eller tar hem vinster ja. bara kanske och det driver på ytterligare säljflöden. Det är ju det är de tendenserna i grunden som gör att man tenderar att säga säger just det här att börsen överreagerar både uppåt mm. och nedåt. Mm. Det man behöver tänker jag som investerare att bli långsiktigt framgångsrik det försöker försöka se förbi det här. Mm. Tänk ditt case 3-5-10 år framåt. Just. För, all, för just här och nu är det väldigt mycket fokus på det här året, nästa år kanske. Men ofta om man vågar höja blicken lite. Tänk att extra, bara så här, låtsas att du extrapolerar ut siffrorna fem år. Sätt samma tillväxt som de har haft. Man ser vad som händer då. Mm. Eh, sen vet du att det kommer att bli antingen mer eller mindre än det där. Men, men Buffett brukar ju säga det ganska väl. att hellre liksom var ungefär rätt, än precis fel. Mm. Att så här, sätta ett exakt estimat och tro att det kommer att bli det, det stämmer ju inte. Det nej. finns ingen som vet morgondagen. Nej, nej. Men att höfta, då, då, då kanske du har ungefär rätt i alla fall. Eller Eller dina bets. Så att Eller du... dina bett. Ja, men, men det är ju precis som du säger, och jag tycker att Soros sa en bra sak också. Och det är att, jag vet inte om du känner till här begreppet med reflexivitet? Men ja. Reflexivitet ja. är att eh, han menar på att eh, det tekniska kan skapa sina egna fundamenta. Också. Och det tycker jag vi har sett i väldigt många exempel. För Om du har en, en, en bra story, eh, aktien går upp och då blir ett narrativ nyhetsflödet blir väldigt positivt, eh, investerare ser att ah, men det, här är, det här bolaget är på väg någonstans, eh, aktien stiger brant och då kan bolaget använda sin aktie göra riktade emissioner på ganska höga kurser, få in pengar, kanske förvärva. Eh, så Den här positiva reflexiviteten eh, har, eh, har synts i många fall. Eh, men sen så är det ju så att precis som i livet i övrigt så finns det en tid att köpa, det finns en tid att sälja och det finns en tid att bara sitta på händerna. Så Det vi gör som investerare är ju att okay, när är rätt läge att göra de här tre sakerna. Och ibland så kan det vara bara vara 100 nettolång och njuta av trenden. Men jag tror att vi kommer komma in i en svagare börsmiljö. Ehm, ja. andra halvåret här, och jag tycker vi redan ser tecken på det. Det är svaghet i periferin som börjar röra sig inåt, investmentbolag, flöden och annat, eh, som gör att man eh, ska se över sin portfölj. och Det ska man alltid göra i och för sig, men eh, inte minst nu efter att vi har haft en sån otrolig uppgångsresa, att man, att man tittar på det som ja, vad är det som är inprisat i den här kursen eh, och vilka risker finns här. Ja. Eh, och, men, och, om man tänker sådär 3-5 år framåt, då mm. Vi har ju ändå enorma stimulanspengar Absolut. och sen har vi någon form av uppdämt behov av investeringar mm. i företagen. Entreprenörer tänker att nu, på tal om reflexivitet, mm. entreprenörer tänker ju nu, det här är goda tider, nu är det dags att smida medan hjärnet är varmt, eh, nu gör vi investeringar, nu satsar vi. Mm. Och Det i kombination med jag, stimulanspengar borde ju ändå så där, Ledar till att om fem år så har vi haft en ganska bra utveckling, men resan dit kan vara lite stökig. Ja, Absolut är det så. Jag menar, vi är ju väldigt långsiktigt orienterade. Vi tittar ju på bolagen tre till fem år framåt. Och, eh, det som skiljer oss kanske från många andra investerare är också att vi, vi har tålamod och väntar på teserna också. Att, eh, många av innehaven i portföljen har funnits med länge, som exempelvis fastighetsbolaget Catena, alltså logistikorienterat. Mm. Och Det finns många andra exempel på, på bolag som, som, som har varit med länge, som presterar. och Som du säger, det finns ju enorma möjligheter. Alltså bara för att man är lite mer försiktig eller drar ner risken innebär inte att man är pessimist och tror att, att världen ska gå under. utan Det finns ju alltid nyanser i det här. sagt, ja, ja. Och som sagt, En tid då var, var 100 lång, kanske en tid då var 50 lång och en tid då kanske var att ja, dra ner risken radikalt. Men ändå ha, för vi måste ju ändå skapa avkastning på något sätt. Och ja, tack. Alternativen, jag menar ränteplaceringar. Nej. Nej, alltså där får du ju ingenting i bästa fall. I värsta fall får du kanske betala om du är inne i statspapper. Ja. Så det är, det är ju en utmaning att försöka skapa en stabil avkastning, men till en lägre risknivå. Men om man tittar på, på case som vi gillar, då... då exkluderar vi de här binära fallen. Eh, som, du, som du var inne på. Det finns ju många mm. exempel på bolag som har en jättefin story, men sen så är det någonting som går fel och då halveras aktien på en månad. Eh, och eh, har, har det i, i en portföljkonstellation som försöker vara absolut avkastande kan ju vara förödande. Mm. Eh, så Vi tänker mycket på, är det rätt typ av bolag? Och Det vi gör det är att vi skiljer på kursvolatilitet och på bolagsvolatilitet. För Det finns ju bolag som är väldigt stabil och förutsägbar affär Och samtidigt som kursen kanske kan svänga desto mer. Det kan ju vara flödesdrivet eller det kan vara på grund av att, ja, att aktien kanske inte är lika likvid som, som, andra, som andra aktier. Men ja, att man... Ett då, exempel på det. Nej, men, men, ta ett bolag som Core exempelvis. Ja. Som är, som är vårt, vårt största innehav. Eh, de jobbar inom det som kallas för ”integrated facility management”, alltså fa, fa, olika fastighetstjänster. Eh, eh, tänkt tänkte städning, rengöring, den typen av eh, business. Eh, catering har man också. Ja, det är otroligt stabilt. Eh, reception, ja det är... ah, precis. Och, och nu har ju många varit rädda för att kontorstöden ska sprida sig och att eh, vi kanske inte behöver lika mycket av de här tjänsterna. Eh, ja, om folk inte är på kontoren, behöver de städas då? Et cetera, et cetera. Men eh, om man ändå har en någorlunda optimistisk vy att vaccinationsprogrammet rullar, rullar vidare och att vi kommer återgå till kontoren. Vilket jag tycker att man ser tecken på i Stockholm nu. Det är ju, eh, Trafiken börjar komma tillbaka, folk går till kontor. Eh, det är många som kommer införa att man är minst kanske två, tre dagar på kontoret här i höst. Eh, sen vet man ju aldrig hur det blir med nya nedstängningar och så. Core eh, är i alla fall väldigt fokuserade i, i, i Sverige bland annat. Och det är en naturligt återkommande affär. Alltså Du behöver städa och inte minst nu i Covid-tider behöver ha kanske extra ordentliga rutiner på rengöring och den typen av eh, tjänster. Ja. Och skapa en trivsam miljö, liksom socio, socio, socialt också. Att du kan komma till eh, arbetsplatsen och träffa dina kollegor. Och, och jag, jag vi, vi kanske aldrig går tillbaka generellt sett fem dagar i veckan, Nej. men åtminstone en dag eller ja. två. Ja, exakt, och då ja. behövs det ändå någon form av rengöring. Ja, absolut. Sen så kanske man det är liksom städning och så, men det, är, det finns ju fler eh, tjänster. Än tjänster. Och det är en jättestor marknad och man har bara skrapat på ytan, eh, men i, det här, i deras delsegment som de är med integrated facility management så är man ju marknadsledande med 40 procent av marknaden. Ja. Men i den andra delen som man kanske vill växa i, där är marknadspenetrationen låg och det är en fragmenterad marknad. Man kan växa. Och bolaget kom ju till börsen här 2015. gammalt Skanska-bolag som knoppades av. Mm. har vuxit, ebita, liksom 9 procent per år. Stabilt. Tittar vi även hur de presterade i värsta månaderna under covid förra året, så man tappade ju organiskt tillväxt såklart. Det var svårt att teckna nya kontrakt och så. Och man tappade mycket av de här kringtjänsterna, du vet, catering och så. Men man taktade ändå väldigt stabila vinster. Så i värsta tänkbara scenariot så har du ändå kvartal där de har levererat 150 miljoner i ebitda. de har bara parerat kostnaderna så väl? Ja, exakt, parerat kostnaderna. och. Affären är naturligt återkommande, 70 procent är ju liksom långa kontrakt och så. Så Det är en typ av affär som är stabil, förutsägbar, många kunder, många ben att stå på. Som passar oss väldigt bra, men som ingen pratar om. Nej. Och Värderingen är låg om vi blickar ut några år. Så får du väldigt hög kvalitet till en låg prislapp. och Det är ju det här är intressant att bara tänka... för det där är ju det låter som ett stabilt bolag, jag kan inte det så väl, men bara på vad, vad du säger, mm. eh, så är det ju stabiliteten där. För er så är det risk-reward. Risk Nedsidan sidan otroligt begränsad, uppsidan den sköter sig självt. Så att säga. Men jag upplever att många... Och med ett mer duktigt management som kan ja. Ja, förvärva och skapa värden också. Ja, utöver den stabila affären ja. som växer. Det finns några små optionaliteter där ja. som skulle kunna ge lite mer uppsida. Men annars i grund och botten, bara compounda 9% per år, det kommer att liksom bli ganska bra över tiden. Ja, ja men om, om du tänker Om man använder eh, regeln av 72. Om du växer ja. 9% per år så dubblar du ju vinsten på 8 år. Eh, ja. Och, och då, tänker man, då kan man ju räkna baklänges, som vi räknar med 10-15% per år i avkastning. Så, ja, det, det går att räkna hem. Ja. Så det jag menar är, ett väldigt sunt case. Mm. Jag får känslan av att många privata investerare gillar mer uppsidan. Exakt. Alltså, vad skulle det här kunna bli för någonting? Eh, hur mycket mer? De kanske, om de här får till den här kunden eller eh, går in på den marknaden Exakt. så kanske man kan öka vinsten med 20-30%. 40 procent. Så blir det årets vinnare om man, man ja. känner sig Och så blir vinnare. Men, men vad är det man gör fel som privatsparare i, i de där caserna? Kan man ju, för jag tänker upp jag upplever att felet är att man kanske inte har koll på nedsidan då. Ja, exakt. Det, det, det kan halvera sig på en månad. Jag tycker att du, du uttrycker det väldigt bra. För det är också så här, Vi, vi brukar tala om någonting som heter kvalitetsavkastning. Så Det är inte bara avkastningen i absoluta tal. och titta på den här avkastningen. Man kan ju få en fenomenal avkastning om du bara ett case och 100% av portföljen i ett case. Och Det går bra, då får du rätt Då ser ut som en stjärna. Men får du fel i det då är jag plötsligt så, eh, ja, kanske, ja, så, så är det en väldigt lång väg att komma tillbaka. Om du förlorar halva portföljen så måste du dubbla för att komma tillbaka. Du vet, Den, här, ja. eh, den där eh, liksom, snurran som ja, så gör att det blir smärtsamt uppenbart att du vill undvika förluster i möjligaste mån. Eh, men, men precis som du säger, liksom, så det, det man ska liksom, fokusera på är ju... Eh, det är från fall till fall. Eh, ja. men eh, jag tänker Om uh. man nu vill spela det här spelet med tillväxtbolag och du bara ser på uppsidan. Uh. Det första är, se aldrig bara på uppsidan, utan ha en uppfattning om risken. Och Även om du har en uppfattning om risken och sen du uppfattar att det, ja, det här är high risk, high reward. Uh. Då behöver du på något sätt liksom hantera det i en portfölj. Exakt. Att... att bara ha det caset, ja, då kommer du se ut som en vinnare om det går bra. Men du kommer också i många fall se ut som en förlorare. eller kommer att bli en förlorare. Uh när de där halveringsperioderna kommer. Mm. Så där behöver man ju då kanske diversifiera eller ha en extrem conviction att man ökar i de där nedgångarna mm. eh, eller bara snabbt snabb på att dra plåstret om storyn har ändrats. Ja. Mike Tyson, den gamla boxaren, tycker jag har en bra, ja. bra quote där. Och han säger att alla har en plan tills man får ett slag i ansiktet. Ja. Eh, och, och, och Jag tycker att det... Jag har upplevt det själv. Man har haft en väldigt koncentrerad portfölj och man åkt på en, en riktig smäll. Och Då blir man ju lite handlingsförlamad vet, när det kommer en nyhet som man inte alls såg komma. Eh, man har lite för stor del av portföljen i ett innehav och det går ner. Och då blir det så här, okay, vänta, vad, vad ska jag göra nu? Ska jag ta förlusten? Ska jag liksom bara eh, sälja och titta nykter på det? Eller ska jag försöka öka? Eller vad ska jag blåna mig? Eh, och, och Då hamnar man i en ganska jobbig psykologisk sits. Att man kan inte tänka lite, riktigt rationellt, utan man blir ofta eh, tvingad till att göra någonting kanske man inte ska göra. Äh, är du med? Och, äh, I möjligaste mån så tycker jag att man ska äh, försöka tänka på vilka implicita risker finns det i det här? Äh, och Som du säger, man, man, vill, man blir gärna förblindad av uppsidan. Man tänker att om jag köper det här, här bolaget och det går 1000% och jag har 100% av min portfölj i det, då, då kan jag sluta jobba om fem år. Äh, det är ett väldigt snabbt sätt att bli besviken och, och så. Yep. Men, men det kanske funkar för vissa. Det är, det är ofta det på, på börsen att en sak som fungerar för några kanske inte fungerar för andra. Och omvätt, omvätt. Ja, precis. För att någon som du <laughs> kanske läser om som har gjort den där resan, kanske inte hade hela sitt eget kapital i mm. aktieportföljen. Kanske hade något annat utöver det som gav den stabiliteten och tryggheten att känna att jag kan förlora hela min aktieportfölj. Det är inte avgörande. Men för någon som har allt sitt kapital i en aktieportfölj och bara kör high risk case. Mm. När det då kommer de här sättningsperioderna, då, då blir det jobbigt. Då ja. blir det, och Det blir jobbigt och du, och du blir handlingsförlamad eller så agerar du och I handlar affekt. i effekt ja. mm. vilket inte heller ofta blir så bra. Uh, hur har du själv hur har du liksom förändrat din strategi från att ha lärt dig från mm. sådana här smällar? Ja, men det, äh, är det liksom alternativet att ha fler innehav, diversifiera, eller är det och, och liksom, kanske du kan fortfarande vara koncentrerad men gå över mot andra typer mm. av case? Ja, men det, det är en jättebra fråga. Och allt annat lika, är det. ju fler ben du har eh, som presterar ja. likadant, desto bättre är det. Då har du ju sp på fler, ja. fler olika delar såklart. Eh, men, men det är en balans. Jag använder en portföljkonstruktion. För det är ju, som du säger, man måste ju, som, för att vara duktig på portföljförvaltning så måste du dels ha, kunna räkna på, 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 på bolag och göra prognoser och så. Den fundamentala delen och den tekniska delen. Men så måste du också jobba med portföljvikter. Hur, dels, hur stor del ska det här väga? Är det en rimlig del? Det där har jag brottats med väldigt mycket de senaste åren. Och Man får lära sig den hårda vägen att, att att Jag bygger upp positioner successivt, och, och så. snarare när man tar ett jättestort high-conviction-bet och sen så går det ner och sen blir man frustrerad. Eh, trots att man kanske i slutändan får rätt, så, ja. så är det svårt med tajming. Eh, det känns nästan lite som att man behöver fundera ut vad är jag för en typ av investerare. Vad passar för mig? Ja. Eh, för kan man, vet man med sig att jag har liksom nerver av stål... Jag kommer inte att röras om det här innehavet halveras. Då kan jag ta det här high-conviction-bettet. High mm. eh, men om jag vet med mig att det här kommer att påverka mig, jag har, jag har en stor del av mitt, mitt privata ekonomi i portföljen, ja, då kanske jag ska play it lite, lite mer safe. Mm. Alltså Inte ha för bråttom att bli rik. För att Det är Det, här, det är ju lite fascinerande. Men ju ju nästan en garanti mm. att, du kommer att gå, det kommer att gå bra för dig, mm. om du bara tar det långsamt och tänker över en lång långsamt, tid. Liksom. Alltså, det, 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 Börsen har, det finns inte en enda tioårsperiod mm. där inte börsen har stigit. Nej. Oavsett när du köpte in dig, även om du var på toppen av IT-bubblan, 10 år senare, så var börsen upp. Det var inte imponerande avkastning, men, men det har ändå sådär, 10-årsperioder har, har varit väldigt bra. Så här, avslutningsvis då, mm. börsen framöver, det kommer att vara lite mer i liksom, skakig period säger du. Mm. Ni är ändå småbolagsfokuserade. Det är vi. Uh, och, och, och var, var tänker ni? Liksom, finns det något här segment där det är mer attraktivt? Har ni mer branschfokus? Eller är det liksom, vad är det ni går efter? Var, var ska man hitta de här långsiktiga casen som är det framgångsrika? Som är, det, det som är roligt hos oss är att vi, tittar, vi äger bolag vi verkligen tror på. Ja. Uh, och vi tittar ju på enskilda fall och vi har egentligen inte branschfokus. eller så utan Vi, vi tittar på okej okay, man kan skapa bra absolutavkastning. Uh, fastighetssektorn har ju varit uh, en sån sektor som vi har tittat på och som vi har ökat i och som, som vi har gillat. Eh, som har varit lite out of favor, men som har kommit tillbaka i värmen rejält nu. Eh, FabG är ju ett stort mm. innehav i, i vår portfölj eh, som var uträknat för, för några kvartal sedan, men har kommit tillbaka starkt. Och har rätt mycket kontor. Va? Rätt mycket kontor. Det är ju helt kontorsfokuserat. Ja, kontors, ja. Och så har man lite byggrätt och annat som är dolda värden i balansräkningen. Men, eh, men de, har, de är fantastiskt duktiga på, på det de gör mm. eh, och har gjort det bra över tid. Ett riktigt kvalitetsbolag av den gamla skolan. Du vet att man har intäkter och resultat och växande kassaflöden. Eh, även om kvalitetsbolag i många ögon kan ju vara någonting annat nu för tiden. Men eh, det är ett liksom klass kvalitetsbolag av eh, av Rang, eh, som har kommit väldigt starkt här på, på börsen senaste tiden. Mm. Så fastighetssektorn har ju varit en sån, ett vinstcenter för oss. Eh. Och det tänker man ju ändå, att räntan kommer att fortsätta vara ganska låg ett tag. Mm. Ränta, amerikanska tioårsräntan har ju kommit ner nu också. Ja. Eh, så, så det har nog gett en boost till sektorn. Ja. Och så länge den bibehålls där nere så kommer det ju vara fortsatt ganska billig finansiering. känns som att det börjar ske lite konsolideringar också. Ja, alltså, M&A exakt. Estellum-Kungsleden. Ja. Mm. För det är väldigt många noterade fastighetsbolag nu. Ja. Så, så det är ju rimligt att anta att det kommer komma fler sammanslagningar. Och att det finns ju sådana skalfördelar i administration förvaltning. Om du kan ha större bestånd och kanske samma antal individer som driftar ett större bestånd, så finns det ju ekonomisk rational bakom att slå samman ja. verksamheter. Och samhällsfastigheter har ju varit väldigt hett också. Ja. Det finns ju så här segment som är väldigt intressanta utifrån mm. Ett kassaflödesperspektiv men också en riskperspektiv. Ja. Um, och Sen så är det självklart frågan, tror man att, att vi kommer att sitta hemma vid, vid köksbordet och jobba i, i all evighet eller tror vi att vi ändå kommer um, vilja komma tillbaka till kontor, uh, träffa kollegor? Ja. Men det, det låter som att det finns en hel del uh... Ja, men det är kanske den här old school affärsmodellen i den fysiska världen. Har ni, är det liksom, finns det några digitala vinnare så där också? Eller är de generellt sett för överprisade för er? Nej, absolut inte. Vi har, vi har lite plattformsbolag också. Eh, och vi tänker ju liksom att vi vill ha en bra balans i ja. portföljen. Vi vill ha en stabil bas med den här typen av old school, som du kallar det. Men vi har ju mycket liksom digitala bolag också, eller teknikhandlare som Adtech exempelvis. Ja. En väldigt stabilt, en stabil pjäs som levererar. det får man ändå säga old school. Ja, det är också old school, men ändå eh... Men i en modernare tappning kanske. Ja, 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 eh... Serieförvärveri är ja. superhet just nu. Ja, exakt. Beijer Ref har vi också. Ja. men Just på teknikspåret har vi Enea och lite sådana okay. spännande bolag. Vi har Bim Object ja. lite annat också. Ja. Okej, okay, det, det finns en bra mix där. Ja, absolut. Och vi ju har ju ganska koncentrerad portfölj ja. och förhoppningsvis så kommer det lite nya idéer här snart också. Ja, men det gör du ju. Nu när du kliver in här i bilden. <laughs> du, det ska bli jävligt spännande att följa det här. Dessvärre finns ju inte fonden ännu på Nordnets plattform, men jag, jag, har, jag har briefat mina fondkollegor om att det här kan vara ett angeläget, en angelägen fond. Ja, prop. det känns ju lite dumt att ge ärkerivalen extra konkurrensfördelare i det här fallet. ja men det är lite dumt. Men, men klart, alltså förhoppningsvis kommer vi in på Nordnet snart. Och, ja. Ja, vi gillar Nordnet också som bolag. Jag tycker ni gör väldigt mycket bra grejer. Och det är alltid kul att träffa dig Alex. Ja, det du liksom skiner upp hela bolaget. <laughs> För mig är du Mr. Nordnet. Ja, oh, wow. Oh, det är, nu är jag höga förväntningar. <laughs> Tack så mycket. men Det ska bli jädrigt kul att få följa din resa här på Rigofonder. Absolut. Så Ni kan ju signa upp, oss, signa upp er för vårt månadsbrev om ja. ni vill kolla lite. Vi skriver om case och lite annat. och På vår hemsida hittar ni mer information. också du, Det ska jag signa upp mig på. Jag vill ha mer ja, men gör det. spännande Vi... case. Allt, alltid kul att få lite inspiration. Ja. Du, Kristoffer, stort tack för att du var med här i Sparpaden. Kul igen. att jag fick komma. Ja. Och till er lyssnare, härligt att ni hänger med oss varje onsdag. Du vet att vi hörs och ses igen nästa vecka. Ciao!